hur jag gör för att få en bra pension. Jag tror att min sambo och jag tillsammans kommer att ha det bra. Men jag skulle vilja veta lite mera säkert. Mitt liv som pensionär tänker mig att det kommer bli alldeles fantastiskt. Eftersom jag inte oroar mig. Var fjärde svensk och hela 50% av alla kvinnor tror inte att de kommer att klara sig på sin pension. Det visar en undersökning från PTK. Men i många fall beror oron på okunskap om hur pensionen fungerar. Faktum är att många svenskar har goda möjligheter att få en bra pension, om de bara gör något åt den. I det här avsnittet går vi igenom olika livssituationer vi kan ställas inför, samt om hur du då bör göra för att bäst ta hand om din pension. Ja, de vanligaste frågorna som jag får, det beror ofta på vem som ställer dem, tänker jag säga, beroende på var man befinner sig i livet. För att är man ny i yrkeslivet så handlar frågorna mycket om rena fakta. Hur fungerar pensionen? Hur ser systemet ut? Är det bra med kollektivavtal eller vad skiljer ifrån att jag inte har kollektivavtal? Måste jag placera mina pengar? Hur ser de olika sparformerna ut? När man har jobbat ett tag så är det ju mera frågor kring kanske byta av jobb, man byter yrke till och med, kanske byter arbetsgivare. Man ska få familj, vad händer med min familjs ekonomi om jag blir sjuk eller till och med i värsta fall går bort? Måste jag göra någonting? Så då är frågorna mer av den karaktären. Många svenskar har tanken på sin pension som en gnagande oro i bakhuvudet. Några livshändelser när det är bra att se över sin pension är dödsfall, skilsmässa eller giftermål. Som gift så behöver man prata om två saker. Det första är, vad händer om någon av oss dör? Eller när någon av oss dör? Två, vad händer ifall vi skulle skilja oss? Och när det gäller dödsfall så behöver man ta reda på, vad finns det för behov ifall den ena av oss går bort? Och inom allmän pension så finns det efterlevande pensioner som betalas ut från oss på Pensionsmyndigheten. Och inom tjänstepensionen så finns det efterlevande skydd och även livförsäkringar. Men vart vänder man sig då när man står i en livssituation där man behöver se över sin pension? Jag vet att många oroar sig över det här med pensionen och att man har svårt att få grepp om alla pensionsdelarna. Och om man vill ha råd kring hur man ska tänka kring både sparformer och kanske efterlevandeskydd och försäkringar och sådana saker, och man är privatanställd tjänsteman, så rekommenderar jag ett besök på rådgivningstjänst.se. Där får man råd kring de här frågorna och då slipper man känna att man är ute på hal is och måste fatta alla svåra beslut själv. Först och främst, stressa inte upp dig. Ta det lugnt. Det kommer troligtvis bli bra i slutändan. Besök minpension.se för att få överblicken. Och är du privatanställd tjänsteman så använd rådgivningstjänst.se så slipper du oroa dig.